Emil Heinemann då här direkt efter borta seger mot Rögle. Vad har du för tankar om matchen? Jätteskön seger såklart. Jag tycker vi gör en jättebra match rakt igenom. De har lite kontringar och farliga lägen på så vis då. Men annars tycker jag vi har en kontroll på det mesta. Vi har övertagit skotten och vi spelar väldigt bra tycker jag. Så det är skönt. Mm. Känns att det är slutspel, ganska fysiskt spel. Hur känns det att vara igång med slutspelet? Ja, men det är det man väntar på. Såklart så märks det på spelet också. Folk är mer taggade på det här och det är roligare matcher också. Hur pass viktigt är det att ta den här första matchen, att få vända hem då med övertag i serien här? Ja, men riktigt viktigt. Ska vi försöka stänga det här redan på måndag och göra det på hemmaplan vore klockrent. Hur ser de kommande 48 timmarna ut för att orka ladda om till nästa match här? Oj, ja, jag vet inte hur vi gör imorgon om vi tar day off eller om vi tränar. Men det blir ju viktiga timmar här att ta hand om kroppen. Så man är redo på måndag igen. Så ja, det blir viktigt. Vad blir nyckeln då för att kunna stänga serien redan på måndag? Ja, men fortsätta som vi gjorde idag. Jag tycker de kommer inte kontrollerat in i vår zon riktigt. De får ofta dumpa och vi sköter det väldigt bra. Sen får vi väl försöka sätta dit någon till tycker jag. Vi skjuter väldigt mycket skott så vi ska kunna göra lite fler mål tycker jag. Mm. Här är din klubba som avgör. Det tycker jag. Låter bra. Då kör vi på det.